Julian Johansen från Kinle, vad helst du själv om testen där? Nej, det för akkurat så är det öliga vanligt. Kanske det ringas dysten och spalt i år aldrig. Jag vet inte om det inte har spalt i hela månaden, men vi skulle vara klara till dysten. Allt gick bra galet. Det tappar vi mycket målen. Är det mål med Linberg? I övrigt, det vill jag inte se. Senast vann vi mot dem, och det var akkurat som det. Här är bara en näck på det, vet du det. Vi är bara inte klara, det är det som är. 13 straffer och tar skor av 11. Vad helt om det? Nej, Daniel skjuter väl straffar. Han har alltid skorat väl straffar. Det är straffar till hans var största söja. Man kan se det så. Jo, det gör det. Ja, man jag kan skjuta något rätt. Här dog nu straff. Tack så. Hur ser det till motivation till nästa test? Nej, det är inte gott, men det är inte någon gärna att ta arbetshandskarna på att det och kämpa och göra. Det är trots allt en 50-30 och där måste vi spela. Chanser till alla, han blir så månad varje dag. Jag vet inte ända i nästan KF, men nu bara köra. Nu får bronsna. Ja, du nämnde bronsna här i högkappningen. Vi har 41. Är det kampen till sista? Ja, bronsna ska vi nog få. Det stämmer så höjningen inte få. Det ska vi ta. Julian, tack för samrådet. Ja, precis.